I förra filmen berättade vi om tumlaren, havets Greta Garbo och Sveriges enda val. Detta lilla marina däggdjur är starkt hotat i Östersjön och minskar också kraftigt i antal i Öresund och Kattegat. De senaste uppskattningarna talar om bara 450 individer i Östersjön och runt 17 000 i danska och skånska vatten. Att jämföra med en tidigare uppskattning på 30 000. Längs Sveriges kust här så dör det ungefär 700 tumlare som bifångst varje år. Och i en nyligen publicerad studie så kom man fram till att det antal tumlare som man kan liksom tillåta som fångas som bifångst utan att populationen tar skada och minskar, det är 29 stycken per år. Det tar bara minuter efter att de fastnat i ett nät till att de dör. De måste ju upp och andas luft i ytan, precis som vi och alla andra däggdjur. Man har nyligen beslutat om begränsningar i fisket runt Kullaberg och södra Kattegat just för att skydda tumlarna. Tanken är att minska bifångsten. Man kan också sätta en liten ljudskrämma på nätet så att tumlarna upptäcker att det är ett nät och inte simmar in i det av misstag och fastnar. Döda tumlare är så kallat riksvilt och tillhör staten. Statens veterinärmedicinska anstalt och Naturhistoriska museet undersöker det här och har ansvar för det. Jasmin Stavenov är projektledare för marina däggdjursprogrammet på Statens veterinärmedicinska anstalt. Om man bestämmer sig för att undersöka döda tumlare som hittats så är det hon som leder hela processen med att samla in dem, transportera dem och sen faktiskt obducera dem. Då tar vi dels väldigt många mått på kroppen. Vi tar späcktjocklek, vi tar omkrets, vi tar kroppslängd, vi tar fenlängd, vi tar alla möjliga sorters mått och dokumenterar noga hur den ser ut på utsidan. Finns det någonting som kan vara någon ledtråd till varför den har dött och så vidare. Och sen när vi har gjort den här yttre bedömningen som det kallas, då så öppnar vi upp kroppen och patologer, det vill säga veterinärer som är specialutbildade för att kunna diagnostisera sjukdomar på döda djur egentligen eller på organ. De kollar på de här organen. Man tittar alltså på vad de har i magen och tar vävnadsprov. De största, allvarligaste hoten det är att de fångas som bifångst i fiske och också undervattensbuller. I och med att tumlarna använder sig av ljud för att kommunicera och hitta vägen och fånga mat så är de också känsliga för just ljud i vattnet. Tumlare påverkas av stora fartyg som genererar lågfrekvent ljud från sina motorer och propeller. Här har vi ju själva liksom, skallbasen och här uppe, ska vi säga, här är tippen på nosen och sen här över här så sitter den så kallade melonen. Det är alltså en väldigt mjuk del men ganska fast ändå som tumlare använder för att ekolokalisera. Nu undersöker man också om de påverkas negativt av det högfrekventa ljudet från vanliga motorbåtar. De jagar ju nära kusten och där finns fritidsbåtarna. Forskningen är pågående men än så länge verkar det tyvärr vara så att även motorbåtarna stör tumlarna. Därför, försök köra med jämn och låg hastighet och ser du en tumlare så sänk farten och gör inga kraftiga svängar. Var förutsägbar så att tumlarna hinner flytta sig och du inte kör på dem. En av anledningarna till att man vet så lite om tumlar det är att de är lika varann, så det är svårt att skilja dem åt. Och så visar de ju så lite av kroppen när de kommer upp till ytan. Många andra arter av valar kan man identifiera och följa över tid när de rör sig och mellan olika områden och också hur de interagerar med varandra. Därför att man kan ta bilder på deras fenor eller stjärtfenor och sen då identifiera dem och känna igen individer. Det har varit ganska svårt med tumlare därför att de ser i princip likadana ut. Men vi har försökt nu på sistone, både jag här i Sverige och en kollega i Danmark, att samla in bilder på tumlare som är av hög kvalitet. Och då går det faktiskt att identifiera ganska många av dem därför att de har ärr i huden eller kanske skador på sin fena. Från att de har fastnat i ett nät och lyckats ta sig loss eller så. Så att jag håller på att sätta ihop en katalog här i Sverige också. En foto-ID-katalog över tumlare som rör sig längs svenska kusten. Och så hoppas jag att jag då ska kunna
känna igen vissa individer som kanske rör sig mellan olika områden och kanske jämföra också med Danmark.